Det är inte lätt, alltså, när man kommer till en viss ålder, det är lite tufft, så det är det jag försöker förmedla till barn också, som jag jobbar med, att du ska vara starkare, liksom. Du ska salt, liksom, att när det dyker upp problem, då ska de lösa problemen på plats och ta itu med saker. Det jag hör, för mig när du säger detta, så tycker jag det är klokt, liksom, det är som att man är ärlig, alltså att man är ärlig mot sig själv, liksom. Det dyker upp saker som är ärlig, så tar man itu med det, så vågar man vara sig själv. Det är det jag hör, liksom. Och ibland kan det gå jävligt tufft, speciellt i ett samhälle där man inte får vara sig själv. Därför är det ju viktigt att ha sådana människor, det som du berättar för dem, att du kör din stil, liksom. Du kör din grej. Om fler kör sina, liksom, är sig själva, och alla är olika, då blir det jävligt häftigt. Så att det, ja, det är så, liksom, jag tycker det låter jävligt. Ja, alltså jag tycker, alltså för mig, jag växte upp med Dagens Musik som barn. Ja. Jag tycker han är otroligt bra förebild, alltså det är inte för att vi är kompisar nu, men det betyder så mycket för mig, speciellt jag var invandrare och sådär, och när Dogge stod på scen och gick upp på den där Grammyskalan, var det då? Det var liksom, man kände liksom, ja, jag kan vara mig själv, liksom, jag behöver inte, för att jag minns på den tiden, många invandrare försökte liksom, de var rädda för att vara invandrare, de var liksom så här. De var inte stolt över att vara sig själva. Och när jag såg Dogge göra sin grej, jag tyckte han var så cool. Jag bara, hej, han är en helt vanlig person som gör sin grej. Liksom, för mig, alltså det betyder jättemycket att liksom, få en förebild. För på den tiden, minns jag, det fanns inte så många invandrarförebilder på samma sätt. Som Dogge och dem. Alltså, jag minns ju att Muhammad Ali, Dogge, Malcolm X, det var mina förebilder. Men det är fantastiskt, vi sitter också, nu sitter Dogge här och lite promotar dig också, det är väldigt vackert. Jag tyckte det var väldigt kul när vi kom ut, jag fick ju förmånen att vara med när ni spelade in den här häftiga videon. Så var det så coolt, ni hjälpte varandra, vi gick där med, ni hämtade mig där på Hallund. Det är så jävla vackert, liksom man tar hand om varandra. Och så kan alla liksom, man turas om och ta hand om varandra, det är jävligt, man blir så jävla glad. Man måste vara solidarisk. Det är för alla i någonting av det hela. Att alla kan få det, inte bara en eller någon. Det är viktigt. Men jag tänker när vi snackar om det här parklaget, det där ordspråket som vi brukar snacka om. Det är inte hur mycket man, hur hårt man kan slå. Precis. Citatet kommer från Rocky 6-filmen. Där han säger att det handlar inte om hur hårt man slår. Det handlar om hur hårt man kan bli träffad och fortsätta kämpa och gå fram. Och liksom, det är så man vinner. Det är så livet är. Livet är upp och ner liksom. Vinst, förlust, dag, natt, sol, månad. Det är en dualism i livet liksom. Man måste kunna balansera. Man måste kunna hitta balansen mellan det här. Det är inte svart eller vitt liksom. Det finns... Fight life! Fight life! Yeah, fight life! Either you live it up or give it up. We live it up. Det är inte hårt man kan slå. Det var lite. Det är inte hur hårt man kan stå, det handlar om hur man kan bli träffad. Och det menar om i livet i stort. Inte liksom i boxningsringen. Det är metaforiskt. Jag måste få ringa.